Och låt oss nu titta närmare på Sveriges kristnande, eller religionsbyte. Den som tar en titt i handbokslitteratur i ämnet blir inte särskilt mycket klokare. Kortfattat beskrivs det som att Ansgar gjorde ett misslyckat försök i Birka år 829. Och vid sitt återbesök år 850 fanns inte mycket kvar, om ens något, av den kyrkliga verksamheten. Och så var det över. Nästa fas är när kung Olof Skötkonung döps vid Husaby år 1008. Eller kanske tidigare. Och Sveriges egentliga första stift grundläggs där. Och som snart flyttas till Skara. Götalandskapen anses kristnas tidigare och lättare än Mälarområdet. Som håller fast vid gamla traditioner med hedniska reaktioner. Men varför det är så, det diskuteras sällan. Biskop Turgott brukar nämnas som år 1014 blev Skaras första biskop. Annars är det inte mycket av organisationshistoria eller förklarande omständigheter man hittar. Mest en uppräkning av fakta. Varför svensk historieskrivning om denna helt avgörande formativa period är så dåligt beskriven är faktiskt lite av en gåta. För det finns nämligen en hel del att säga. Och det gör man i Danmark. Samma orsaker och omständigheter som gällde för danska områden gällde också i högsta grad Sverige. Danskarnas insiktsfulla historieskrivning saknas fullständigt hos det svenska historieskrået. Så låt mig försöka fylla i några luckor. Skandinaviens kristnande är i mångt och mycket i grunden samma historia, om man än så beskriver Danmark, Norge eller Sverige. Och denna historia har ett ramverk, och det ramverket är Frankriket och dess splittring i vad som idag är Frankrike och Tyskland. Den här kronologin ser kortfattat ut så här. Under Karl den store så skapas en europeisk kristen stormakt, ett nytt Västrum, i slutet av 700-talet. Karl kröns till romersk kejsare år 800, den första på 300 år. Och han har en klar idé om vad han vill. Och han lyckas till stora delar. Den katolska kyrkan och påven är en självklar partner i det här imperiebygget. Och det Karl överlämnar till sin son Ludvig när han dör år 814 är ett enormt kristet imperium med en utvecklad administration och organisation. Ludvig förvaltar arvet väl och kejsarhovet i Frankrike, det blir den nav som Europa snurrar runt. Även Skandinavien såklart. Danska kungar måste förhålla sig till den här nya verkligheten och den nya kungliga ideologin som nu utvecklas. Under den här tiden är kristendomen elitens projekt. Kristendom är en härskarideologi. Den danske kungen Harald Klack låter döpa sig år 826. Och ingen mindre än kejsar Ludvig själv är med som Haralds fadder. Och det är också nu som den svenska kungen Björn skickar diplomater till kejsaren och ber om hjälp att utveckla en kristen organisation i Sverige. Och som vi vet kommer Ansgar med en grupp medhjälpare år 829 eller 30. Han kommer till Birka och Hovgården. Och det skapas till och med ett stift, Birka stift, och det byggs kyrkor. Så det verkar alltså som om de skandinaviska länderna snart har samma typ av styrelseskick som Frankrike. Det är full fart framåt. Men så sker något och allt tappar fart. Vad då? Jo, kejsar Ludvig dör år 840. Och vi får år 843 fördraget i Verdun. Frankriket splittras i tre delar av Ludvigs söner. Och med tiden uppstår nu Frankrike och Tyskland som en följd av det här. Men den direkta följden det är att Frankrike nu är fullt upptagna med interna strider i nästan 100 år.
och i och med det försvagas givetvis påven och den katolska kyrkan. Och den försvagades mycket. Den process som hade påbörjats i Skandinavien hade nu ingen motor. Inga incitament att fortsätta. Och de skandinaviska länderna riktar nu istället fokus mot de brittiska öarna. Och österut mot Svarta havet, Kiev och Konstantinopel. Skandinaviens kungars makt blev kraftigt reducerad nu när man inte hade Frankrike att hålla i handen. Och vi känner nästan inte till en enda svensk kung till namnet. Eller vad de kan tänkas ha uträttat under den här perioden. Slutet av 800-talet och början av 900-talet. Men så sker något igen. En ny härskare med visioner kom till makten. I vad som nu skulle kallas Tyska riket. Otto den store kliver in på scenen. Den här Otto tar lite för lite plats i svensk historieskrivning. Men det är Otto och hans nya tysk-romerska kejsliga imperium som kommer att definiera det som nu sker i Danmark, Norge och Sverige. Otto, han kallas den store därför att han besegrade magyarerna i slaget vid Lechfeld år 955 och räddade det kristna Europa, brukar man säga. Och så gör han som Karl den store och kröner sig till romersk kejsare år 962. Och han tar den egentliga kontrollen över påvestolen och resten av Frankrikerna och Italien. Och han gör den danska kungen Harald Gormson, eller Blåtand, till skattekonung eller lydkonung. Och Harald blir döpt av biskop Poppo. Genom Otto den store slutförs vad som påbörjades mer än 100 år tidigare. Europa får nu kristna kungar, kungar av Guds nåde, krönta och smorda i Kristi namn. Det som var på väg att ske i början av 800-talet sker istället nu i andra delen av 900-talet. I Sverige döps Erik Segerkäll som den första kända svenska kung. Men det är alltså hans son Olof och hans dop kring år 995 som vi brukar ange som Sveriges första kristna kung. Olof Skötkonung blir vår första kung av frankisk-tysk-engelsk modell. Så ser det ut och ur detta kan man givetvis dra en del slutsatser. Källläget är hyfsat. Spår av kristendom i Sverige under första hälften av 800-talet är alltså något som inte bara är möjligt utan förväntat. Spåren av kristendom under andra delen av 800-talet och inledningen av 900-talet är färre och sällsynta. Också det förväntat. Men från mitten av 900-talet tar det fart i och med att Otto den store skapar sitt nya tysk-romerska imperium. Så vad hände under de här, från ett kyrkligt perspektiv, mörka 100 åren? Vad hände med den kyrkliga organisation som ändå byggts upp? Vi har några få ledtrådar. Samma år som Otto väljs till tysk kung år 936 görs det en slags inventering av sakernas tillstånd i Sverige från kyrkans håll. För det fanns ju formellt ett stift i Birka, styrt från Hamburg-Bremen officiellt. Men hur läget var, det visste tydligen inte ärkebiskopen någonting om. Men nu är det som sagt nya tider. Så ärkebiskopen Unni av Hamburg-Bremen reser till Birka själv för att, ja, kolla läget. Men det finns inget kvar. Inte ens Birka finns kvar. Och mer hinner inte Unni göra, för han dör i det här gamla Birka. Men vi vet från källorna att det egentligen var slut med missionen i Birka redan från slutet av 850-talet. Det finns en notering från år 1170 om en biskop Johannes i Birka som efter Birkas ödeläggelse flyttar biskopstolen från Birka till Linköping.
Och mycket har hänt de senaste decennierna arkeologiskt. I Varnhem har man hittat kristna gravar och kyrklig verksamhet från åtminstone 900-tal. Samma sak i Vreta kloster i Östergötland, Sveriges äldsta kända kloster. Så den gamla premissen att kristendomen inte fanns i Sverige innan 1000-talet, den är inte giltig längre. Och att hitta elitprojekt med kristna budskap från 800-talets första del är, som jag ju nu visat, inte alls oväntat. Tvärtom. Första delen av 800-talet var den första vågen av en kristen elitideologi.